jobbat. Första fisken. Bravo. Bravo. Såja. Såja. Perfekt. Kör nu. Ser du? Så här. Idag är det väldigt blåsigt. Ni kan se upp på trädena där. Idag är väldigt, väldigt blåsigt. Och jag är så glad att jag har den här mikrofonen, för annars hade aldrig gått att fiska. Aldrig hade gått att höra mig. Ner med spön, ner med spön. Vi ska se. Ner med spön. Dra den upp, kom igen, kom igen. Nej, nej. Låt den gå, låt den gå. Han är inte liten. Den ska du hålla alltid. Dra, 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 dra. Wow. Nu har du tappat den. Nej, den är på. Men du kan alltid hålla spänd. Så ja, kom in, kom in, kom in. Han drar, han drar. Så, så ja. Och bra. Första gången. Ja, jag filmar. Kom in, kom in. Nej, nej. Låt den gå, låt den gå. Han kan inte lita. Den ska du hålla. Släpp inte, du får alltid spänd. Okej? Nu är det borta. Kom här, närmare, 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 närmare. Han har aldrig flugfiskat förut, första gången idag. Nu har sonen fått en liten renbåge. Det är hans första fisk som han har fått på flugspö. Han har aldrig flugfiskat flugfiske förut. Så det är första, hans första fisk. Den var inte så stor, men Var det kul, Omar? Ja. Var det roligt? Jättekul. Hur kändes det? Det känns lite... Det var lite sådär att hålla. Du ska ju hålla alltid lite spänt. Lite spännande. Det är bra, det är bra. Nu kommer du få en till, hoppas jag. Vänta lite, får vänta tills den sjunker lite. Nu kommer du få en stor. Då ska du... Jag är bra teknik. Lugnt och fint. Det blåser så fruktansvärt mycket. Så att ni kan se på träden där uppe. Det blåser fruktansvärt. Men det är fint väder. Det är så vackert. Det är så vackert idag. Idag var det inte meningen att jag skulle fiska, men det var mest för sonen. Han har tjatat att han vill lära sig att flugfiska. Och så fick han en plötsligt. Jag flyttade mig till en annan brygga här. Sonen är där borta. Det blir lite för trångt att fiska båda två. Så, han har fått tekniken nu. Hur man ska kasta. Det är klart, det tar ju tid att lära sig flugfiska. Det gjorde för mig också. Och jag fortfarande lär mig saker. Så att, ja, det var allt för idag. Det blåser ganska mycket idag, var vi bara mest för att han skulle lära sig att flugfiska. Jag tyckte det är ganska bra för han. Vad tyckte du? Jag tyckte det var jätteroligt. Ja, så att han fick en fisk i alla fall, och han tappade två stycken till och med. Och jag tappade en.
Så nu drar vi hem. Vi har fiskat bara ungefär en och en halv timme. Typ 2 timmar. Ja, så att vi drar hem. Men han har fått tekniken. Det var lite svårt för han att kasta när det blåste. Men vi får väl se nästa gång. Ja. Men tills dess så tack för att ni tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi nästa gång. Och glöm inte att ge mig en tumme upp på den här videon.